Man hör inte nu. Okej, okay, är jag jättehög då? Da fuck är det här för jävla ställe? Sorry. Det lär jag inte kunna lova däremot. Jag ska vara någon sorts detektiv, antar jag. Ja, du är polis då. Okej. Rörde sig väl precis då? Är det för att jag slår i, är det för att jag slår i den där? Är du så nära? Kolla. Hur avbryter jag kastet? Nej, för fan! Vi kollar här borta först. Vi kollar här borta först. Wow, shit. Inte så nära, var inte. Du, är det du eller jag som är detektiv här? Fuck, vi öppnar den här jävligt. Du, blunda. Blunda och tänk på annat. Jag tror precis jag sköt mig rätt in i den. Jag sköt mig rätt in i den. Nej. Jo. What the fuck? Nu vet jag vad som är där inne i alla fall, utan att jag behöver öppna dörren. Kan jag få backa bak bara en liten, liten bit? Okej. Okay. Jag kan avslöja nu att det är en gris där inne. Okej, okay. Så ska jag göra mot er då? Ta kort på den där. Jag når han inte. Alltså spel, jag kan inte. Lighter. Oj! Fuck! Det var blodet. Det ligger något. Holy water. Oh. Första gången jag sagt åt mig att slänga något. Nej, ingen aning. Spara den här. Holy water. Så, det var bättre. Lite i alla fall. Finally! Japp, gärna nidvis. Lika gärna bara andra reserver med mig. Så. Yes. Nej, jag når han för fan inte. Yes. Jo, oh, nej. Okej, men då ska du. Men kan du? Nej, den släpper själv. Men ge mig den! Ah! Why have you forsaken me? Men du känns som att höjden är rätt. Men nu när du ska gå ner så är du ju... Oh, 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 oh.
Nu är det ju samma höjd som händer när du står där. Så det känns som att det är rätt. Och så var det inte ens vad det. Fuck sake. I was a fool to believe that I could continue Father Morning's work. They would rather brush me under the rug. It's another of their little secrets. Whoa! More dead in the Caribbean. I pray for their lost souls, but act. Jag tror det är någonting med den här, va? Yes. Bo. Nej. Då. Under skrivbordet där ser du röda knappen där nere. Ja, nu ser jag den väldigt tydligt. Okej! Okej! Vad gör du? Jag bara ställer mig här borta. Men du ska öppna tavlan. Hugget. Fy fan. Nu händer grejer. Du kan nu också jag väl ha spelat färdigt min tur eller? Nej, nu börjar jag din tur. Nej, ja. Starta den nu då. Ja. Starta den på 10 minuter va? Stans. Gött, jag stängde den. Alltså jag vill gärna inte stå i den. Natta, håller du koll 10 minuter? För då är det deras tur. Inte så jävla nära. Gött. Jag kan ta och lyssna på lite band. Kan jag lägga den där borta så länge? Såg ni det? Såg ni? Damn! MLG! Fikhedan! Oj. Hade jag varit han så hade jag alltid gått med den på. Det var inget mer här. Oh fuck. Vi får se. Öppna den. Den, jag behöver den här. Jag behöver den här. Fuck! Ska jag ha den här eller ska jag ha tändan? Jag tror jag ska ha den. Nej, jag... Fan, spränger rådet har den här. Så, stäng. Alltså jag är så fucking rädd så hälften går nog. Fy fan, ta det här jävla spelet. Nej, fy fan! Alltså, ni har ingen aning. Alltså, det här är så... Det här känns inte alls läskigt för oss. Alltså, jag är så läskig så jag skakar. Eller, jag är så rädd så jag skakar. Nu har jag vissningar. Åh! Nej. Nej. Nej, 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 nej. Jag har! Åh, för fucking hell! Nej. Du menar alltså att du inte såg det som stod bakom mig? Nej, jag såg det. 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 Jag såg det.
så här grejer. Nej, du skojar. Det måste vara era tur. Det har hänt en. Du kan inte göra en läskig grej. Nej, nej. Alltså, jag menar, vad vill jag? Jag ropar alltid stå upp nu. Nej, det var inte ens en jabbskare, jag gjorde ingenting. Jag vände mig om och såg den stå där. Nej. Man vänder sig om det. Fast det... Precis som med de här dockorna. Åh, för på vinden där i... Sådana människor. Ja, det finns rätt med. Där. Ja. Ja, och... Den var det. Ja. Den var ju där förut. Nej, det var den inte. Den stod där, mitt framför. Hur kunde den stå där nu helt plötsligt? Typ så här skakar jag nu. Skiter i ljuset, jag ska upp till kors. Här är mest ljus. Inte för att jag hade känt mig så... Alltså, har ni startat tiden? Är den slut snart, eller? Fan, undrar om ett sånt här ljus funkar? Nej. Oh, fuck. Oh, bluddar. Jag bluddar. Nej, bluddar. Oh, jävlar. Bluddar du? Vet du, har den här. Var är mitt kors? Var är mitt fucking kors? Öppna boken! Öppna boken! Nu gör det! Oh, fuck. Oh fuck, jag tappade mitt kors. Oh fuck. Kan jag gå? Bort, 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 bort. Ställer mig här. Kolla i. Kolla i. Oh yes. Perfekt. Perfekt. Ja, okej. Okay. Kolla det här då. Åh, oh, jävlar. Backa. Nej. Eller hur ofta den kastar den alldeles i den här. Okej. Okay. Ooh. Yummy. Donuts. Jävlar massa donuts. Här har vi en gammal macka. Där har vi mögel. Mm. Okej, okay, medicin. Lite lugnande har varit på torken. Okej. Det är luckan där nere. Oh, mjölk. vad fan ska jag göra då? Det måste ju vara någonting... I see you, detective. Wow! Oj, oj. Nu händer det grejer. Nu jävlar så här. Okej, okay, no signal. Kolla bara på den här. Jag kan gå in där. Det, kablarna går ju till dörren där. Nu kanske den låter. Okej.
stänga frysen igen. Ja, det är bara, det får inte bli möjligt. Ja. Wow, där inne är något som blinkar. Jag tar med den här. Okej. Ja, nu får du bära eller brista. Där in vill man inte gå. Där han är jävla galningen var. Okej. Det måste ju. Jag har nog stått utanför och ifrågasatt mina livsval. Hallå, kompis! Vad fan är det mer än ingenting? Undrar man är farlig eller? Nej. Nej, totalt låst igen att det ser han. Är det en tjej eller? Oh, jävlar. Do you know what you're going to do? What the fuck? Vilken läskig jävel. Okej. Ska jag släppa loss henne? Unleash the beast. Hallå. Ska jag ta den här eller? Det verkar lite... Jag säger massa dumma saker om mig. Bakom den har inte använt till någonting. Okej. Varför funkar inte mitt kors så bra ut? Wow! Han är en groda. Han är en groda. Gå fram till det. Alla med dem. Då vet man att han kommer tillbaka. Tack för det. Fan, du kunde ju kastat sådana som fan förut. Hur tar man bort den då? Så. Vänd dig vid dig, för det är ganska jobbigt. Alla de här. Okej, vänd dig nu. Okej. Det här är inte så jävla rockigt. Ja. Wow. Fy i helvete, så jävlar det här. Där framme är det väldigt mörkt. Oh fuck. Oh. Kors. Rätt satt jag mig ner. Där är jag. Vik hädan. Vik hädan. Jävlar vad kaxig du är nu i den. Wow-oh. Okej. Kan inte... Nej, jag vill inte vända mig om. Okej, okay. Ja. Nej. Åh. Oh. Känns skönt att du stöttar mig i natte. Åh, oh, fuck. Hallå, kan ni fokusera lite här nu? Det här båda inte gott. Leroy.
Okej, nu är vi tillbaka här, ja. Okej. Vill de att jag ska gå förbi dem där, eller? Okej, nu kommer en hund också här och ska nosa mig på benen. Okej, jag kör bara nu. Did you find the faith, detective? Oh fuck. Oh, men jag vill ut härifrån nu. Ja, nu är det totalt jävligt. Och där är den jäveln igen. Fan är det mys. Dör hon eller? Här står jag med. Okej. Vik hädan. Nej. Okej. Då tar vi upp den här. Men nu har vi drivit ut. Vi lägger det skuld. Alltså jag är så svettig, va? Om händerna. De här. Du får nog tvätta av de här lite, Niklas. Jävlar, rullar. En jävla barnrum här. Okej, nu ska jag gå bort från den där innan du låser in mig igen. Åh, fy i helvete, vad läskigt. Ah. Nej, då får jag stoppa. Okej. Japp. Åh, där är barnsängen. Där ligger det bebis och sover. Den lever också. Ja, det kanske inte är dåligt. Här är en napp. Hello, you creepy motherfucker. Där. Nu, bara fortsätta sova, va? Hej, här. Ett. Okej. Okay. Åh, han vaknar. Förlåt. Lägg den där. Hej. Oh, det är så jävla intens.
Japp. Vad var det här för något? Det där känns inte okej. Okay. En garderob. Wow. The fuck. Åh, jävlar. Maria. Alla fan, man bjuder sig. Där sa du skin deep. Oj, vad fan är jävla fläkten? Bathroom. Va? Va? Det är någon här. Hörde ni? Är det en? Det var inte kul. Nej! Stängde jag dörren i mig själv nu igen?